Det här programmet sponsras av Polars. Säkerhet sedan 1976. Yxnerum Hotell. Kurs- och konferenscenter. Hjärtligt välkomna till TV-arken. Jag heter Oskar Tjäder och det här är ett samtalsprogram med Pastor Gunnar. Från Pastor Gunnars hjärta, trosvandring och livsvisdom. Välkommen Pastor Gunnar Bergling. Tack. Ja, vi ska tala lite grann om det kristna livet kan vi säga. Ja. Och vad man lär sig liksom av det och vad som är liksom grundläggande för det. För att om man känner till grunden och känner till honom som är själva grunden och förutsättningen för kristenlivet så blir det stabilt på ett helt annat sätt och det blir också tryggt. Alltså man vet vad man har att vänta sig, både när man vänder sig till Gud och när man vänder sig till livet, för att säga vad förutsättningarna och så är. Men det är väldigt viktigt att det blir konkret, livet med Gud, att det inte blir Gud en fantasi någonstans långt borta. Utan det blir konkret och verkligt i ens liv. Ja, det är den stora utmaningen. Liksom, att inte bara liksom, betrakta det här som en slags åsikt. Utan att man får en liksom, verkligen erfarenhet av en livsgemenskap med Herren. Och jag tror att människor som lär känna honom mår som bäst. Inte de som får allt vad de ber om. Så att säga, ibland så tror man liksom att det där med att han möter mina behov är så oerhört väsentligt för min egen, liksom mitt eget livs värde och betydelse. Men det är det att jag känner honom som den levande guden och frälsaren som gör den själva avgörande punkten. Ja. Så man får tänka det är inte meningen att jag är inte här för att utnyttja Gud. Jag är här för att tjäna honom. Ja. Är inte det Jesus säger att evigt liv är att känna Fadern? Mm, mm. Men var ska vi börja då? Hur kommer vi in i det här livet? Ja, alltså, det var ju så att vi hade för länge sedan, jag kommer inte ens ihåg riktigt när, men i början av församlingen Arkens historia så här, och i samband med att vi skulle starta bibelskola. I slutet av 80-talet är vi då? Ja, alltså, ja, det kanske var... Ja, jag vet faktiskt inte riktigt vad det måste ha varit, mitten eller slutet av 80-talet. Okay, ja. Och då skrev jag en liten bok för att jag skulle ha, på min lott skulle falla att det här, att jag skulle undervisa om rättfärdighet. Och då fick jag en kontakt med en flicka som var konstnärligt lagd och hon ritade för mig liksom en fjäril. Mm. För jag ville liksom att jag skulle ha det här som liksom en förståelse eller en bild av det här att ha två olika liv. Alltså det ena liksom lämnar man bakom sig och sedan så kliver man in i det andra som man inte hade en aning om vad det skulle kunna innebära för fantastiska saker. Och då blir man alltså en fjäril och däremellan så finns det en slags... som födslobonda kan man säga, liksom, då man ska komma igenom det där. Och det är så från larv till fjäril var det här som var själva temat för den här boken och det också för nu tror jag en inslag så här i en konferens som vi hade, en sommarkonferens. Mm. Så där larv till fjäril, när vi pratar om det här kristenlivet, att leva ut det, att det inte bara blir en fantasi som vi sa... Mm. Då handlar det mycket om rättfärdighetsmedvetande alltså. Ja, alltså att man kan, alltså han har gjort det. Alltså vi, Jesus säger så här till Nikodemus när han kommer om natten där och vill ställa lite frågor. Och så säger Jesus plötsligt till honom då, för han har lite teologiska frågor och tankar. Så säger han bara att det viktigaste är liksom att ni måste alla bli födda på nytt. Det finns ingen annan. Och han reagerar som...
som om man aldrig har liksom tänkt frågan. Han förstod inte. Så att han började säga saker som man egentligen kanske inte skulle ha sagt. Om att nu ska jag åter försöka ta mig in i min moders liv, säger han. Han är så ställd så att det går inte att beskriva. Och det här att han inte förstod att liksom på vilket sätt så det skulle ske, va. Och det här med att bli född på nytt, det är ju liksom det en andra gång. Och den första gången blev du människa, och på man kan säga, och den första gången blev du en syndare när du föddes. Så att det där att vara människa och vara syndare som identitet, det var liksom din första läge. Och nu är frågan är, vad gör man om man vill liksom komma ur det här att vara syndare? Ja, då måste man bli född på nytt. Och vad betyder det att vara en syndare, om vi börjar därifrån? Ja, det betyder det att man har inte ingen relation med Gud som duger för frälsning. Man har inte förutsättningarna i sitt eget väsen och sin egen person att bli frälst. Man klarar inte av det hur man än är. Så när man har lagen och så här, så är det mer för att, liksom att man som ett slags beskydd eller hjälp i en ond värld som man lever i. Men man kan inte bli frälst genom den. Så att jag har det här med Galaterbrevet, liksom, så står det så här i det tredje kapitlet, att om, och vers 21, om vi hade fått en lag som kunde ge liv, då hade verkligen rättfärdigheten kommit av lagen. Mm. Det vill säga, om det hade funnits en sån lösning att man kunde genom att hålla lagen bli rättfärdiggjord och därmed godkänd och fått del av det eviga livet. Mm. Då hade det här varit liksom ett sätt liksom att ta sig fram, liksom att genom att vi bara håller lagen, och så löser det sig. Men alltså, nu har skriften inneslutit allt under synd, står det i vers 22. Och för att det som var utlovat skulle ges genom tron på Jesus Kristus och de som tror. Så här finns en skillnad mellan det ena är lagen och det andra är tro. Ja. Har jag förstått det rätt då? Så att lagen är ju liksom, kan man säga, att man satsar stenhårt på att genom att hålla lagen och leva enligt alla de krav som kommer där, få ett perfekt liv. Men det gick inte, utan det som krävdes var någonting mycket mera än vad någon människa kunde åstadkomma. Och det berodde inte på att lagen var dålig, utan det berodde på att människan var dålig. Mm. Så hon var en syndare, och en syndare kan inte hålla lagen. Så därför så måste det ske på något annat sätt. Mm. Och då skedde det genom tron på Jesus Kristus, som inte var en syndare, men som höll lagen, så att säga, och levde upp till det som krävdes och tog på sig straffet för synden i vårt ställe. Mm. Och därmed så kom vi in i en perfekt läge i förhållande till Gud. Alltså, så vi blev rättfärdiggjorda. Och den rättfärdighet som vi fick och hade därigenom genom tron, det var den som Jesus hade åstadkommit. Mm. Så det var perfekt. Så därför så blev vi så bra så att vi nästan inte vågar tänka på det. Nej, men det är precis. Jag ser det där. Om det är skillnad mellan lagen å ena sidan och tro å andra sidan, och tro bara tar emot som en gratis gåva. Ja. För lagen är ju ändå helt förbundet med att försöka förtjäna. Att försöka duga, försöka räcka till. Ja, så är det. Och därför så blir det här liksom avgörande att man kommer till klarhet om det. Hur ska vi någonsin bli godkända av Gud? Hur ska vi någonsin kunna ha en nära gemenskap med honom? Eller hur ska vi någonsin kunna bli kvalificerade på något sätt att komma in i himlen? Va? Liksom, i den världen som där inte finns någon synd, där vi själva är syndare och inte kan klara av att hålla en sån lag som Gud liksom som har gett till människorna. Och det står ju här att han säger till slut, jag måste säga i vers 21 här, jag förkastar inte Guds nåd. Alltså, om rättfärdighet kunde vinnas genom lagen, då hade ju Kristus dött förgäves. Det vill säga, om det nu var så att det här egentligen kunde vi åstadkomma genom att hålla lagen, så hade inte Jesus behövt att dö. Nej.
Det hade han inte. Men nu behövde han det. Därför att vi kunde inte hålla lagen. Mm. Och det berodde på vår syndfullhet. Det var ju som är, vi måste förvandlas för att det skulle kunna bli en räddning för vår del. Ja. Och då klev han in istället och tog straffet. Och vi kunde genom tron få del av en nåd som förvandlade oss så vi blir födda på nytt. Är det det man menar då med det här bibelstället i Hebreerbrevet? Det står att han är trons upphovsman och fullkomnare. Alltså ja. Att han har fullbordat eller fullkomnat lagen genom att dö. Ja. För det var väl det straff som lagen krävde eftersom lagen, lagen går till rätta med all synd. Ja. Men varför finns det en lag? Jag kan tänka mig att folk... Alltså, ur det gamla mänskliga perspektivet så får man ju då en känsla att Gud är inte nöjd med mig. Mm. Och då kanske man skyller ifrån sig och tycker att ja, det är Guds fel att han är inte nöjd med mig. Han vill egentligen inte riktigt ha mig. Det är svårt att komma in. Jag får inte komma in. Man är någonstans ändå kvar i det där gamla. Mm. När man, för samtidigt så vill man kanske komma in och inse att jag är godkänd av Gud. Jag har fått frid med Gud. Mm. Hur kan man verkligen få kliva över där? Ja, alltså, man kan säga att, liksom, att för att nalkas Gud eller för att komma in för Gud så måste det första som sker ju liksom är ju att man måste vara förvandlad, annars dör man, kan man säga. En syndare kan inte nalkas Gud. Den måste ha blivit förändrad innan den kan komma i närheten av Gud. Så det här med den syndarens strävan att komma nära Gud, det är liksom bara en livsfarlig historia. Just det. För det kommer så att dö på den. Så det är bara lägga ner det? Ja, det är bara lägga ner det. Liksom. Och det som kommer istället är ju liksom att genom att ta emot nåden, alltså gratis rättfärdiggörelse liksom, på trons väg. Mm. Det är den enda vägen som det går. Och då måste någon ha betalat priset för det. Och denna någon är då Jesus. Ja. Så han betalar liksom priset för all synd. Alltså vare sig det är nåden och förlåtelsen så att säga, för synden och försoningsgärningen, vare sig den är mottagen eller inte, så har han redan betalt alltihopa. Så att man kan säga att egentligen i hans läge är att han är extremt olyckligt kär, om vi säger så. Ja. I hela mänskligheten som inte tar emot det som han har gett. Ända tills det blir besvarat då. Ja, just det. Då kliver man in i det bästa som finns. Och då vill han att alla människor ska bli frälsta eftersom han redan betalar priset för alla människor. Så att det är så oerhört smärtsamt liksom på något sätt att tänka så. Och så många liksom bara missar det bara för att de får inte höra om det eller om de får höra om det så missförstår de det liksom, eller är förstolta eller för liksom för syndiga liksom i största allmänhet, så tror att det är större vinst att få ägna sig åt synden utan någon inblandning från någon gud, så tror de att det är värdefullt, medan det är alltihopa bara en katastrof. Ja. Alltså vi har fått en nåd och en barmhärtighet från Herren som rättfärdiggör oss. Det vill säga att vi blir så godkända och accepterade av Gud att det inte finns... Alltså det finns inte någonting att tillägga längre. Vi är fullkomligt rättfärdiggjorda. Utan fläck och skrynka. Ja, det är fantastiskt. Det är helt fantastiskt. Det är verkligen sådär som man säger på norska, övervettes. Ja, det är överallt man förstår. Det är sant. Ja, det är liksom lustigt och träffande uttryck. Alltså. Ja. Men det här är så att... Det livet som vi nu lever liksom, så det här alltså, är inte ett liv där liksom jag kämpar med att liksom bli godkänd, utan jag lever i tron på Guds son som har älskat sig och utgivit sig själv för mig, och jag vet om det så att säga. Det är det som är min känsla kring det här, att det är så. Jag har någon som älskar mig så mycket så att han har gett absolut sin yttersta gåva liksom för mig. Och sen när han hade fullbordat liksom sin gärning så kommer uppståndelsen som ett bevis på att nu kan inte döden behålla honom längre eftersom synden är försonad. Mm. Och därmed så befinner jag mig plötsligt i ett läge då min synd är försonad. Och jag är rättfärdiggjord alltså.
Och när jag sätter tro till det så kommer jag, så blir plötsligt vägen till Gud öppen. Jag kan komma till honom och han tar sin boning genom sin ande i mitt innersta. Och vi har gemenskap med varandra och jag dör inte. Mm. Jag lever. Ja, det är fantastiskt. Mm. Det är också någonting som händer i hjärtat, känner jag, att man... I början kan man nästan se, om man har den här felaktiga gudsbilden, att Gud är liksom snål, varför ska vi, han bara vill att vi ska lova honom, vi ska vara någon slavar. För att man har ju levt i slaveri, till synd och fruktan tidigare, tänker jag. Mm. Och så blir man befriad, då känns det som att lovprisningen bara kommer fram automatiskt. För man, det är som du säger, man har fått en gåva. Och du har sagt det några gånger nu, men det liksom bara kommer mer och mer, det blir bara härligare för varje gång man hör det, att jag har fått allt. Och det finns liksom ingen anledning att liksom någonsin spara på det här, att upprepa detta hela tiden. För att i den här världen så är det som att det finns någonting som av så mycket mörker och synd i världen. Och i den här världen är ju djävulen den här världens gud. Och hans verkan har ofta det att det liksom, den fördunklar och fördunklar och fördunklar hela tiden frälsningens liksom betydelse och kraft. Och därför så måste man tala om det om och om och om och om igen. Mm. Alltså. Och så måste fler och fler människor liksom kännas vid att den här förvandlingen har skett. De har blivit födda på nytt, de är nya skapelser. De är rättfärdiggjorda. De är fullkomligt godkända av Gud. Mm. Alltså, det låter som högmod, men det är sanning. Mm. Mm. Och det kommer, och jag tänker ibland så här, vi håller på inte, letar inte efter erfarenhet, utan vi letar efter sanning. När sanningen kommer, då får vi rätt slags erfarenhet som en konsekvens av att vi har tagit emot sanningen om situationen, vår situation, situationen i världen, situationen i relation till Gud. Liksom så här. Den sanningen kommer att liksom fullkomligt förvandla vårt liv och så. Så vi är så välsignade, va? Och man kan tänka att alltså när man läser de här breven, bara om man tänker Romarbrevet eller Galaterbrevet och så här, som är så här huvudbrev liksom, om man kan säga den nya födelsen och den nya skapelsen och försoningen och rättfärdiggörelsen och alltihopa. Vi vet, så här blir man frälst. Alltså. Man säger bara ja tack till den gåva som Jesus har betalat livet för att få. Och den vill han att jag ska ha. Och han vill inte gömma den. Han vill inte försvåra för mig att få tag i den. Han vill göra det så absolut jättelätt som möjligt för att jag ska kunna få tag i den. Helt enkelt. Ja, det ska vara, han säger, låt barnen komma till mig. Det ska vara, alla ska kunna förstå att det är tillgängligt. Det är så vackert att... det finns ingen gräns för det här. Alltså, ibland tänker man att det ska vara sån kamp. Det ska inte alls vara någon kamp. Då håller du på med någonting annat än det du ska. Du ska säga ja tack till gåvan. Ja. Alltså, och då tror man plötsligt att det inte kan betyda så mycket och göra så stor skillnad, bara för att det är så lätt att säga ja tack. Så det kan inte räknas. Mm. Men det är precis det där som räknas. Det som inte räknas är de bitar där vi lägger och sida. Alltså vi ska låta bli att peta i de här sakerna och låta Gud göra den fantastiska gärningen som leder till att allt blir gratis och ren nåd. Det är nog lättare sagt än gjort. Det är också som du säger, pastor Gunnar, att upprepningen av vad man har fått, att man verkligen får tro genom att få höra hur fantastiskt, fantastiskt det är jag har fått det, de löftena att vi har fått det. Ja, det är som är så starkt. Och jag känner ibland så här, när man läser det här då för 50-11 gången, och man tänker att liksom, har jag missat någonting där, så här, man tycker det kan inte vara möjligt. Men så småningom så märker man ju liksom, man missar hela tiden, för det finns liksom hela tiden nya djup så att säga i det här, och nästa gång som man är där igen så plötsligt så åker man ner ett snäpp och börjar se saker och ting på ett sånt sätt att man blir alldeles tagen och skakad av det. Mm. Vilken godhet och vilken nåd som har bevisat den. Och så sen kan man säga att det här som jag strävade efter förut, det friköpte Jesus mig från. Mm.
Så att jag menar, jag ville hålla lagen. Jag ville leva rätt och skötsamt och ingen synd och ingenting så här. Ja. Och så står det så här i 3 och 13 så här. Kristus friköpte oss från lagens förbannelse när han blev en förbannelse i vårt ställe. Och det står skrivet, förbannad är var och en som är upphängd på trä. Och vi friköpte för att den välsignelse som Abraham skulle i Jesus Kristus, att den skulle komma oss till del, alltså helingarna till er, för att vi genom tron skulle få den utlovade anden. Alltså det här som vi strävade efter att vi skulle liksom uppnå, det friköpte han oss ifrån. Alltså det är ju liksom väldigt konstigt beskrivet, därför att jag strävar ju efter någonting som jag tycker är bra då. Mm. Och då tar han bort det från mig. Mm. Så jag slipper det. Ja, det och blir... vad får jag istället? Ja, jag får liksom det som är fullkomligt. Ja, det är fullkomligt, det är definitivt en annan nivå än bra. Ja, det är det. Och samtidigt så då tänker jag att det ställer ju väldigt... det ställer på sin spets den här frågan om identitet egentligen. Mm. För många gånger så... lever man ju lite att man tror att man är det man gör, eller om inte annat så vill man göra någonstans innerst inne, vill man egentligen göra lite goda saker också, eller hur tänker du kring det där, identitet och rättfärdighet, hur hänger det ihop? Alltså, du vet att i det med att man får förutsättningen för att leva ett annat liv, det vill säga, du har blivit född på nytt och det nya livet som du har fått, det är ett rättfärdigt liv, ett liv som där det inte längre drivs av fruktan. Det är det som är det fullkomliga. Alltså det fruktan, liksom fruktan är det som förstör liksom vad du sysslar med. Ja. Om du har ett liv i tro och inte i fruktan, så kommer du kunna göra det som Gud ber dig om med framgång, och du lyckas i det som du företar dig. Just. Istället för att du tänker så här, liksom, jag hoppas det kommer att gå. Va? Just det. Men alltså, förutsättningen för att du ska kunna leva ett annat liv ligger i att du redan är rättfärdiggjord. Det vill säga att du redan är klar med det som är du. Du behöver inte tänka att det här behöver jag nytta av i min utveckling eller någonting så här. Utan du gör det här därför att du älskar Herren tillbaka som har gett dig ett liv som är fullkomligt och rättfärdigt och löst dig från synden och döden och djävulen. Ja, tack Jesus. Vi älskar för att han först har älskat oss. Ja, det gör vi. Är det då det som är den nya födelsen, att man blev den där personen som man var ämnad att vara? Ja visst, alltså, han hade ju en plan, alltså, men det var ju omöjligt att liksom fullfölja eller genomföra den planen med bara det materialet som människan var just då. Så först måste hon ändras. Mm. Och det blev nya födelsen och rättfärdiggörelsen. Och sen måste hon upptäcka att det här fick hon gratis, så till en milda så genomsyrat av liksom absolut frihet och utan egen prestation, att det går inte att tillägga ett uns. Att det blir härligare för varje gång man hör det. Denna kärlek, va, den gör att liksom, jag kan inte längre motstå att vilja tjäna honom, att följa honom och älska honom tillbaka. Mm. Och att jag gör det, gör jag utifrån mitt nya rättfärdiga livs liksom förutsättningar. Mm. Då alltså, så löses liksom allt sammans. Så att det är precis det är den punkten, så att säga, som jag, när jag fått en uppenbarelse på något vis av det omöjliga i mina egna insatser, det är då som liksom den här puppan som larverna har liksom spunnit runt omkring sig, det är då den brister. Ja. Och jag kommer upp till ett helt annat typ av liv som en frukt av det här som Herren har gjort med mig och så. Jag kunde inte flyga själv. Alltså jag såg det där för mig, liksom hur den här, det finns ju en del av de här larverna som ska bli fjärilar, som har borst som sticker ut så här åt olika håll. Och hur de än viftar på dem så lyfter de inte en millimeter. Det var en bra bild. Ja, visst. Men när de har gått igenom puppstadiet så kommer de ut och så plötsligt har de vingar, va? Som de kan sprida. Och därmed så kan de flyga vart de helt, alltså fria. De har blivit fria. Och de har egentligen blivit fria från sina egna gärningar som de hade när de var larver. Mm. För ingen av de gärningarna hjälpte att få upp dem ett dugg från marken. Nej,
Nej. Det funkar så, inte riktigt för larverna att flyga. Nej, det gör de, inte de det. Är inte där. Nej, de är inte där heller. Så att därmed så de måste gå med på en förvandling. Ja. Och det blir som man verkligen kan säga liksom, att larven går in i puppstadiet blir som en ny födelse. Ja. Så den första födelsen var ju också en verklighet. Men sen räckte inte det, så måste det bli en ny födelse. Och den nya födelsen kommer en ny identitet och det kommer också ett nytt slags liv. Ja. Och om man älskar Herren tillbaka så börjar man tjäna honom genom att göra det här som ingår i det nya livet. Ja. Alltså man blir så entusiastisk över det, liksom så ivrig på att verkligen tänka att nu har vi helt nya förutsättningar. Nu kör vi, som man känner friheten bubblar upp. Ingenting är omöjligt för det, liksom den känslan man får. Hur håller man sig kvar där så att man inte man inte tappar den här friheten? Det enda är hela tiden det som gör att man håller sig kvar är att man arbetar hela tiden på att hålla i minnet vilken frälsare man har, vilken herre man har. Alltså man läser ordet och man bekänner sig till det och man skäms inte för vad han har gjort med en. För att annars säger så här, man ska vara lite ödmjuk. Man ska liksom säga att det var inget särskilt med mig. Och det är på klart, det är ju inte det. Alltså det är något särskilt med mig, det är något särskilt med honom. Ja. Men när jag då ska liksom säga det och jag tillhör honom, så känns det ändå som om jag kanske ibland liksom gör mig märkvärdig med det. Men det är han som ska äras och jag måste tala om honom och jag måste liksom lyfta fram honom och jag måste liksom, så att säga, lyda honom eller följa honom eller ära honom med mitt liv. Så att det är det som jag ska hålla på med. Och för att få näring till det och för att sanningen ska bli liksom få ordentligt förankrat i mitt inre så måste jag läsa skriften. Ja. Annars så blir det liksom, då missar jag honom och han är ju sanningen, så att jag kan inte missa honom för då är det hela gått i stöpet liksom. så jag måste hålla mig där. Sammanfattningsvis så handlar rättfärdighet helt enkelt om Jesus, att ta emot det han har gjort för. Ja, det gör det. Ja, men då tycker jag vi sammanfattar det där. Och så vill jag passa på att rekommendera och dessutom visa den här bilden av fjärilen. Ja. Den ser ut så här. Och det här är då pastor Gunnars bok som heter Ditt liv, en fråga om rättfärdighet, som går in lite djupare på precis det vi pratar om nu, tar upp bibelställen som berör det här. Jättebra bok, väldigt tunn, läsbar helt klart. Då säger jag tack för oss. Tack pastor Gunnar Berling. Tack. Välkomna tillbaka.